Undersökningar visar att kvinnor har problem att finna en hudkräm man trivs med. Det är svårt att hitta den rätta. Ja, det var likadant för mig. Vissa känns för torra. Man smörjer och smörjer, men det händer ingenting. Sen har vi den kladdiga sorten som liksom klibbar sig fast. Man känner sig flottig. Och så de värsta, alla dessa snygga förpackningar. Så kommer man hem och konstaterar att det inte var mycket till innehåll. Men nu har jag äntligen hittat den rätta. Fenuryl hudkräm. För alla ställen där huden känns torr. Rekommenderas av läkare och finns receptfritt på apoteket. Tack! Ganska bra. Men får jag höra er en och en? Du måste våga släppa loss. Okej, allihopa, då kör vi. Och glöm inte armarna. Balder, Nordens största berg-och-dalbana i trä. Fahrenheit. Vad motsvarar det i Celsius? 49 grader. Knappt. 49 grader. Det är rätt! Okay, so you want to know more? Great. Mr. Anderson here works for a large telephone company and wants to send a 500,000 invoices to customers each month. And he wants to do it as cheaply as possible, naturally. To send them via different mailing services, he has to meet their individual sorting requirements. The problem is that Mr. Anderson's invoices are generated by a business system his company has invested millions in, and the appearance and integrity of the invoices cannot be changed. According to the printers, they'll have to integrate the different services' logistical programs, study their sorting and bundling specifications, implement these in their own system, insert barcodes and separators, produce shipment requests and notifications, and at the same time make all of this fit in with their production environment. Mr. Anderson has a fixed infrastructure and process, and can only deliver a single file format with a specific structure to the printers. Extreme is a unique platform with a plug-in architecture that allows endless expansion and adaptability. The possibilities are simply unlimited. Unlimited possibilities? Simply? Simply. You bet. The system can read all file formats and extract relevant information from the customer's file. On D-Day, the bundles from the printers arrive,
and the letter carriers can stuff them directly into their bags and deliver them. And each item is already placed in the order of the delivery route. Det är klart man är stolt. Stora journalistbaren får man inte varje dag. Men tack vare mig så har Kvällsbladet varit först och bäst länge nu. Kvällsbladet? Visst har folk undrat över mina arbetsmetoder. Hur jag kan veta mest om sport, nyheter, vad som händer i Paradise Hotel och Idol. Här ska jag ge något råd så är det väl att vara på rätt ställe. Vid rätt tillfälle helt enkelt. Och aldrig avslöja sina källor. Premiär för nya TV4.se. Gonzales, din gamle skojare. Så du vinner mot de här pajasarna? Men vågar du spela mot mig? Den store Jonsson! Vad är potten, gringo? Jo, det ska jag säga. Om jag vinner, så vinner jag den där papegojan. Min maskot. Och vad vinner jag om du förlorar? Det får du själv välja. Jag gillar din stil, gringo. Slå dig ner. Okej. Om du vinner så får du papegojan. Men om jag vinner så får du börja jobba hos mig som prickskyttetavla. Har stackaren någon chans, Pipen? Det är i alla fall Jonsson. Ingen har så många AC-rockärmen som han. Jag är ju trots allt Jonsson. Ingen har så många AC-rockärmen som jag. Okej, då börjar vi. Så fort mina män har sökt igenom dig. Falskspelare belönas med repa och snara i den här stan. Titta mig i ögonen. Du får se ett uns av falskhet i mig. Aj, aj, aj. Jag har aldrig sett så många S i rocker, men nu ska vi se om du kan spela rent. Jag känner att jag har ändrat mig. Jag håller på att få en migränattack. Och det är ju dumt att spela, men vi kanske kan ta ett parti imorgon bitti eller något när jag har hunnit fly. Sitt! Fjanten bluffar säkert. Och jag har dem här. Och nej, han ser ut att ha skitbra kort. Jag kommer förlora. Jag har inte en chans. Och så är det dags för en liten uppdatering. Det Johnson inte vet är att Gonzales har fyrtal i kungar. Och Johnson med sina 3CS har inte ens vågat ta upp det sista kortet. Det enda som kan rädda honom är ett S till. Och ni ser själva hur låg procentchansen för det är. Fyrtal i kungar. Aj, aj, aj. Där inser Johnson att han är illa ute. Man kan riktigt ta på spänningen här i Mexico Poker Challenge. Fyrtalies! Mina damer och herrar, vi har en vinnare! Ja! Jäkla skitspel! Och papegojan kan du behålla. Den verkar ändå ha förlorat sitt värde. Kom, pojkar!